ska vi? Nu är vi till Bali. Syns där då. Gud vad skönt att vara på Bali äntligen. Midsommar 2019. Vem är här då? Filma mig, Anton! Det är mig du ska filma! Och grodorna är lustiga att se. Smågrodorna är lustiga att se. Öron, ej skottar ha det. Öron, ej skottar ha det. Kacka! Fel hållning. Midsommar! Hej! Anton är och tar ut fäng på en. Tanken är att vi ska tatuera oss. Det Anton inte vet det är att jag tror jag tatuerar 2 grejer. Anton är BD2. Men ja, får se hur läget är. Men jag ska tatuera mig. Första tatueringen i hela mitt liv. Jag är nervös, man har hört om allting. Man får feber, man får frossa. Men ja, jag kör. Bali, hur många gånger är Bali? Nota! Säg perfekt och... Har han börjat eller? Känns bra? Så farligt är det inte som vi gör. Det känns bra. Come for me if you move. Bort med den här! Långt på. Det är det sjukaste. Oh my god! Welcome to the club! I am the gangsta boy! Vitaminboost. Ja, god morgon. Var det midsommar igår? Ganska lugnt. Eller?
frukost. En kaffe är ju aldrig fel. Lägg ner den där nu. Skäms på stranden här.